Så, hallå era goingar. Dags för en ny vanlife-video. Jag var så taggad på det länge nu. Det är alltid gött när jag har jobbat på en och samma video under flera dagars tid. Så till slut så blir jag liksom så här taggad på att avrunda den och få upp den, leverera och få feedback ifrån er. Och sen starta en ny fräsch video. Och det gör vi nu. Då ska vi se. Idag är det onsdag den 31 maj. Klockan är 10:17. Vi har varit vakna sedan ungefär 8. Och då gick vi upp. Och sen det så har vi flyttat bilen några meter också. För där vi vaknade upp där var det ingen sol. Och det är så stor skillnad. Där var det då kallt. Men här är det så här gött i solen och varmt. Shortsväder liksom. Och så har vi käkat frukost och så. Jag har också jobbat med min video under morgonen. Så därför har jag inte filmat. Men låt oss lära oss något nytt tillsammans här nu. Nu när vi ändå är inne på det här med vanlife och campinglivet. Eller uppleva livet då. Inom många områden i de europeiska storstäderna försämras luften mer och mer. Detta beror förstås på en tilltagande biltrafik. Därför har flertalet länder i Europa infört miljözoner. Tunga fordon som lastbilar och bussar klassas enligt 3 olika utsläppsklasser beroende på hur mycket avgas det avger. Men även personbilar berörs. Och det här är någonting då som vi har fått reda på nu då och börjat läsa om och såna här grejer nu eftersom att vi är iväg och upplever Europa. Det finns nämligen såna här klistermärken, miljöklistermärken som man ska köpa i vissa länder, en del länder ändå. Jag behöver inte sitta och dra allting här, det här är ingen jävla skola. Men jag vill ändå bara dela det. Anledningen är främst att man vill minska risken att de boende i området utvecklar hjärt- och kärlsjukdomar samt cancer. Alltså det är så brutalt. För först, det var min sambo som började läsa om detta. Och då var jag så här, vad fan ska det vara bra för? Bara för jag tycker det känns så här komplicerat, klistermärken. Det var i, när man kommer in i ett nytt land så ska man ha ett nytt klistermärke. Och vart, i vilka städer gäller det och inte. Och det är lite komplicerat och så. Därför tar jag också upp det här ämnet med er nu. Så att ifall någon av er vet någonting om detta, så får ni gärna kommentera, typ finns det någon check-up eller hur gör man det här smidigast för att göra det rätt. Det värsta som kan hända om man inte sköter det är att man får en böter. Men det vill man ju såklart inte, jag vill ju gärna göra rätt för mig. Men ja, vi ska inte köta om det för länge heller för det kan också bli ett ganska tråkigt inslag i vloggen. Nu kickar vi vloggar där, nu kör vi! Jävlar vilken fet buss. Igår när vi kom fram hit, då hade jag ju avslutat för videon för jag skulle redigera och säga igår bla bla bla. Skit nu i det. Då använder vi airfryen till att göra kvällsmat i. Och herre jävlar, alltså det var min sambos förslag att vi skulle köpa en sån. Och jag var väl såhär, vadå airfryer? Har inte riktigt fattat att man faktiskt kan tillaga typ allting i en airfryer. Och det har han visat mig nu igår. För vi gjorde mat i den igår och vi har även gjort mat i den nu i morse. Då värmde vi bröd, liksom bara en sån grej. Ah, det är skitmysigt. Vi ska börja packa ihop lägret här nu har vi tänkt. Och så ska vi dra vidare för dagen. Det är planen just nu. Jag ska bara gå en liten vända här nu med Carlo innan vi åker vidare. Det märks tydligt det. Vi pratade nämligen förut med en hundägare som gick förbi här så pratade vi lite så allmänt. Och han sa det att just här vi står just nu är det mycket så här ibland folk som har typ picknick. Och de städar inte upp efter sig. Så det ligger liksom matrester, gärna typ så här, ja, gamla köttbitar och så här kycklingben och sånt kvar här. Så att man får hålla verkligen utkik så att inte Carlo glufsar i sig någonting av det. Såklart, det sa han också där hundägaren. If you have a dog that likes to eat, you know, like, titta. Nu har ni hittat något här. Det här kommandet har vi inte övat på så jävla mycket än. Tack. Det brukar gå bra men jag har någonting att byta med, men det har jag inte alltid. Carlo. Okej, första stoppet idag då, det är på en bilverkstad här för att försöka få tag i ett sånt här märke då. Så ska vi se. Min sambo är inne och kikar om det överhuvudtaget går att få tag i här. Alltså det är också som han sa också min sambo alldeles nyss. Om man tittar på typ bara också personbilar här så alla har sånt här jävla klistermärke. Oh! Jag fattar bara inte. Också om man nu har sån där klistermärke, på vilket sätt gör det att man gör så att... Alltså jag fattar inte på vilket sätt det hjälper just i det här med utsläpp och sånt. Är det typ att, jag vet inte vad, jag fattar inte det igen. Jag är ju inte heller alltid så jävla med i alla matcher om man säger. Men ni får gärna skriva era kommentarer. Förstår ni vad jag menar? Hur ska det hjälpa till med just problemet med det här med utsläpp och så för att hjälpa folk att de inte blir sjuka? Att folk har en jävla klistermärke i framrutan.
hela tiden när vi kör så har Carlo tillgång till vatten i bilen. Men jag erbjuder han här nu ändå, för desto mer vatten man dricker desto bättre är det ju. Och det känns som att om man erbjuder vatten i alla fall till Carlo i olika typ så här, i en annan mugg än vanligt typ, då tycker han typ att det är lite roligt att dricka, och då dricker han. Nu testar vi. Den är i alla fall skitsmart den här, det såg ni kanske i min första vanlife-video. Den lilla flaskan. Det är ju till för hundar just då. Vi får det om 30 minuter. Om 30 minuter? Ja. Han, det är väl den enda kvällssystemen. Om det siktar bilar här. Ja, men de vet vad vi ska ha då. Ja, jajamän. Jag visar bara, jag skrev det här. Du kan se det i kameran också om du vill. Här är jag. Vänta då. Spelar du upp det här för dem då? Ja. Eller han fick läsa. Hej, vi undrar om vi kan köpa, du vet, ett grönt miljömärke till bilen som man fäster i framrutan. De vet säkert, de vet precis. Ja, ja. Men jag tar fram registreringsbeviset av det då, för det, är ja. Det ska man ha för att få. Ja. Ja. Vad kostar det då? 4 000? Nej, jag tror det kostar 400 eller något. Good! Yeah. Thank you! Okay, thank you also. Thank you. Bye. Goodbye, have a nice day. Bye bye. Good vacation. Thank you. Vi ska åka nu, killen. Men är vi safe nu då från sjuka böter och boxering? Vi har läst att man kan bli bortbärgad om man inte gör det här. Ja. Det fanns massa sådana här. Jag fick ju höra även att det var så här, vissa hemsidor då, som kör med så här skrämselteknik. Ja, det gör de säkert. Så det här med att man blir bortbärgad tror jag också är en skrämselteknik, tror du inte? Jag vet inte, men... Min farbror Peter sa det att jag skulle inte vara så lita för mycket på de här vissa hemsidorna då, som skriver de här grejerna. För de vill ju helst att man ska använda deras applikation i mobilen eller deras tjänster då, och sådana saker. Men han sa ju till med det han som vi köpte den här utav att this is bullshit. Var det, jag hörde att han sa någonting med det, jag vet inte, var det det han menade? Ja, han bara, det så här, kostar 5 euro det här. Och sen också, jag vill inte hänga ut den personen, men jag har pratat med en annan person som har bott i sin bil i typ så här 4-5 år. Och hon sa att hon så här, ta det lugnt kan vi, det, jag har typ aldrig köpt en sån. Så att det finns olika inställningar. Ja. Hon har dock också åkt på böter, men ja, det var typ bara 500 spänn. Men ja, vi ska inte heller sitta här och spela proffs i det här. Men den här funkar nu i Tyskland. Ja, exakt. Skitsamma, vi kör vidare nu. Nu ska vi se här, vad säger reseledaren att vi ska göra? Ja, nu ska vi se här. Jag ska bara uppdatera hemsidan en gång till. Och så ska vi se här. Jag håller på att ladda upp min video som ni redan har sett och innan den här. Och jag laddar upp den med internetdelning på telefonen. Och internetdelning är skitbra, men det loggar jag av hela tiden om man inte hela tiden aktivt inne på datorn. Så man får sitta här och uppdatera hela tiden för att den ska ladda, men annars tycker jag det går bra. Vi har stannat till här nu en liten sväng bara. Vi har kört kanske en timme, lite mer än så det är inte så vi har kört jättelänge. Vi bara så här gött att stanna till, lika mycket för Carlos skull, eftersom att vi har kört bil en del de senaste par dagarna. Har vi ju gjort som ni har sett då. Och han tar det skitbra, han gnäller inte ens. Jag tror mer att det är jag som är en jävla hörnmamma. Men jag tror den här vägen som vi kör nu, vi kommer komma till Nederländerna idag. Så jävla kul. Vi kommer komma dit precis. Och vägen dit som vi åker nu, den är inte så jävla rolig liksom. Vi ville gärna typ hitta någonting nu som man kunde kanske promenera till, någon sevärdighet eller något. Vi kan få se här vart vi är. I alla fall vad vi har kunnat se så finns det inte så jävla mycket roligt här. Men köpa dricka kan man alltid göra. Tvätta händerna. Bathroom. Vad fan är det på toalett? What the fuck? Alltså hans pung har verkligen blivit stor. Alltså de här. Jag kan inte leva utan dem. Det är från Dollarstore. Jag tror vi alla känner till de här goingarna. Fy fan vad de är så bra att ha, va? Även hemma, men speciellt på en resa som denna, när man bara vill göra allt man kan för att känna sig lite fräschare, när man inte har en dusch som hemma liksom. Men hur är det egentligen med dem? Det är inte bra att spola ut de här toaletten, va? Eller är det? Nej, de löser ju inte upp sig. Fan, det här, nu sa jag någonting här som inte alls var bra. Så, här kom vi körandes och så bara svängde vi in här.
För vi kom fram till att vi behöver inte ha... Alltså vi vill käka lite mat då. Vi behöver inte åka till någon specifik restaurang eller så här, utan vi kan ju faktiskt käka det som vi har i bilen. Så att vi sen bara kan bränna vidare och komma tillbaka till den här staden som vi kommer till sen. Och så kan vi käka på en restaurang typ eller så här, ni fattar. Där då. För det är också mycket det som är, tycker jag, när man reser så här, har jag märkt redan nu, att mycket av upplevelsen är ju att komma ut och äta och så. För när man letar efter restauranger så upplever man städerna och liksom man kommer ut och träffar folk och bla bla bla. Och testar mat också såklart. Mm, där kan man gotta sig. Ja, det är gott. Fy fan vad mysigt. Ja, det här är fantastiskt då. Alltså herregud, vad är det för jävel som har kommit på det här med airfryer egentligen? Det är helt fantastiskt. Det ska räcka till alla hjärtan. Ja, jag förstår inte vad du menar. Det ska räcka smör till alla, du har fan smör för en hel kompani. Ja. Du, nu lägger du inte i min smörkonsumtion. Nej, jag tycker det är bra. För om man tänker logiskt så skulle det ju räcka till två mackor. Men så fucking gott. Förlåt. Min sambo har sedan den dagen jag träffade honom, för det är snart 3 år sedan, varit besatt av liksom allt som har med bondelivet att göra. Eller vad det kanske, nej, alltså vad säger man? Skörda och såna här grejer. Han älskar traktorer. Alltid när man kör förbi en traktor så säger han, en sån vill jag ha. Den, alltså fattar du hur mycket det är pengar det här kostar eller? Den är helt ny alltså. Kolla däcken, kolla fast track också. Uff. Vad har hänt? Aluminiumlådan är öppen. Jag tror att vi ska försöka köra lite... Vi är i Nederländerna nu och vi är ju säkert humör. Och så är det någon som pekar så här. En bil bredvid att takboxen, eller inte takboxen, att den här silverlådan är öppen. Men hur fan har det kunnat hända? Hur fan har det kunnat hända? Jag har ingen aning, vi har glömt den alltså. Måste... Fan vilka jävla rookies vi är alltså. Det måste ju vara att vi har råkat inte låsa. Ja. Fan, det känns lite kyligt här i Holland. Speciellt när man är inne här i matbutiken. Jag är så fryspinne va? Jag tycker det är så kallt överallt. Otaggad, jag hatar att handla också generellt. Bara för att jag hatar att handla allmänt. Men också för att det är kallt, det är kallt i affärerna. Men nu blir jag lite taggad här. Så kolla här vad jag hittar. Hur jävla gött är inte det här? Vad är det för så här små smaskigheter de har i en liten burk? Nu vill vi gärna bara hitta någonstans att stå i natt. Och det är det vi håller på med just nu. Vi ska stå på ett ställe där man, det är liksom, ja, det är som en campingplats eller det, ja. För det var, vi tog bara det som var närmast där vi var via den här appen Ställplatser som vi använder oss av typ i princip varje natt. Hittills dock så har vi stått på liksom frikampat verkligen. Och det är ganska kallt här nu helt plötsligt har det blivit. Det är 14 grader, det är inte kallt kallt, men ni förstår vad jag menar. Det är också det att det blåser ganska mycket, så det är kyligt när man lever ett liv på det här sättet som ute då i Kaddyn. Och det hade varit gött med en dusch. Och vi har med en sån här portabel dusch, den tänker jag 100%, den kommer vi använda, det är i våran dusch. Men det är lite mer gött att använda den när det inte är kallt just, som det är idag. Men det är jobbigt med campingplatser, så ska man få tag i någon jävel när man kommer fram. Och jag gillar mest att frikampa egentligen. Vi är inne nu, alltså på andra sidan bommen. Jag fattar inte hur man kan jobba med sånt här och ha någon ens liten tendens att vara otrevlig mot folk, speciellt i det här yrket, jag fattar inte. För det är liksom folk som är iväg och lever livet och man är och campar, man är glad och liksom, och man vill verkligen bara, ja, gotta sig. Och han frågar så här nu, are you outside office? Så sa jag yes, för vi står precis utanför här i bilen liksom. Och så skulle vi hämta ett kort, det stod in en kod i här i den här, och så hämta ett kort för att kunna komma in då, så det kortet skulle lämna tillbaka sen då, bla bla bla. Och sen då när han sa vilken kod jag skulle slå in då där för att få ut kortet, jag bara, ah yes, I just have to go outside. Så sa han, I asked you if you were outside the office and you said yes. Jag bara, och så pratar man engelska också, så man inte, yes, but you, I'm in the car, you know, I'm like 5 meters, just wait. Hur fan kan man vara så oskön? Då har jag bara så att säga på en gång, fuck off, we find another place.
I asked you. Ja, men jag står inte med näsan utanför kontoret. Nej, det gör jag inte, men jag är ju utanför. Fan, sånt får igång med, vet du. Men nu ska vi se här, hitta ett bra ställe att stå på. Är det bara de här platserna som finns? En, två, tre. Fan, varför sa jag inte bara? Man blir så efterklok efteråt, men varför sa jag inte bara? You don't have to be so rude. We talk English, it's okay if you don't understand just every fucking detail. Varför kan man, jag kan ju prata engelska, varför sa jag inte bara det? Jag bara, och så var så här. Han bara, yeah, I ask you. Jag bara, filmar du oss nu? Man blir ju helt, men det är samma, alltså jag ska ta upp det här nu för det fanns sett folk på plats alltså. För när man är i en sån situation också hemma i Sverige, om man är inne i en affär typ. Då har jag alltid pratat om tidigare, du och jag. Aha. Om man är inne i en affär och den här, det är någon kärring som står i någon, fan vad kassa. Det kan vara en tjej också som står i en kassa när jag ska köpa en tröja. Ingen kille då? Och hon är skitotrevlig. Ja. Då har jag sagt många gånger, då har jag lust att säga, vad fan har jag tänkt säga? Du behöver inte vara otrevlig mot mig. Vänta nu. Vänta, jag ska säga, du behöver inte vara otrevlig mot mig bara för att du hatar ditt jobb. För att personen förväntar sig inte det. Och den kommer sätta sig, så kommer den sätta sig. Hon kommer säga, åh! För ingen, folk är vana vid att ingen säger någonting. Man kan bete sig hur man vill. Det är sant. Men du jobbar för fan med folk. Ja, men det är som när vi besiktar bilen alltså. Jag ska fan börja säga, och det är bestämt. Även ni som tittar. Jag har sagt några gånger nu. Det, ja, ändå gör jag det inte. Men man blir så ställd. Men bara säga i svensk, liksom. Så hejar man i Sverige och Danmark. Man säger ifrån. För ingen förväntar sig i den situationen att kunden ska säga något. Ja, nej, nej. Och det, en gång att man gör det så lär de sig. Ja, ja. Var lite jävla glad för fan. Vi har varit ute och promenerat en sväng och det är som sagt ganska så kallt och det blir ju såklart bara kallare och kallare. Här inne i bilen just nu är det 15 grader så det är inte så, här inne är det inte så farligt, men det är att det blåser ute. Carlo dock tycker det är skitmysigt, han ligger kvar där ute och tuggar sitt ben och ja, leker vildhund typ. Vi ska ta och göra lite käk i airfryern. Och sen så tänkte jag att vi ska så här, kolla på något program här i bilen. Fan mysigt. Netflix, typ tänkte jag, då det blir väl det. Gott att säga. Fan vad mysigt alltså. Så ja, det här går, det har gått jättebra, Carlo. Nej, nej. Han har lite problem just nu, Carlo. Nej. Inte slicka av kuken. Det vet inte om jag var så tydlig med i videorna dock. Det här är ju, det är brandlarm och gaslarm. Och något annat jävla larm. Vad fan är det? Vad är det tredje larmet? Det är två gaslarm jag har. Ah, just det, det är ett vanligt gaslarm och ett narkoslarm. Ifall någon vill gasa ihjäl oss så vaknar vi och så hinner vi i alla fall vakna och tänka till innan vi blir gasade. Han ser verkligen ut som en ödla i sitt akvarium. Det är kyligt idag alltså. Vi vaknade upp där på campingplatsen och jag har sovit väldigt bra i natt och även min sambo. Så att det är inget konstigt med det, men det är inte så bra väder idag och det ska vara sånt här väder just hela dagen idag. Sjukt ändå på något sätt att det skiftar så mycket, men ändå inte, för det är klart vi har ändå åkt en bit. Men typ imorgon så ska det inte vara dåligt väder här, så det pendlar väldigt mycket. Det är typ 11 grader alltså, och det blåser och det regnar. Men titta vilken mysig gata. Eller inte bara just den här gatan, det finns massa mysiga ställen här. Klockan är typ 10 nu och vi har tänkt att vi ska gå in och käka frukost någonstans på något mysigt ställe här. Är du med? Ja. Det är inget flera stycken där, alla vill bara dra i handtaget. Då ska vi se här vad staden har att erbjuda. Ja, men vi har ju ändå planerat innan vi ska på lite museum och det finns väldigt mycket att uppleva här i staden med fina kaféer och ja, det var väldigt mysiga gator. Jag är, alltså fan, man ska inte vara så beroende heller och bara gå efter hur vädret är hela tiden. Men ni förstår hur jag menar, va? När det just blåser och regnar, alltså det är liksom inte ens mysigt, man vill ju ha det här fina vädret. Ska du ha karta? Nej, tack. Vi är inne på ett jättemysigt café här nu. Jag googlade bara så här på vart man kan, alltså vad som är hundvänligt här i staden. Och då hittade jag detta just när jag kommer till café, för vi vill ju käka frukost då. Men om ni har något tips på något specifikt, typ så här, kanske någon app som är en karta över ställen som är hundvänliga, så får ni jättegärna kommentera nedan. För jag är lite på jakt efter det nu, speciellt då på den här resan.
För vi vill ju gärna ha med oss Carlo så mycket som det bara går. Det är väldigt hundvänligt här i, och det är fantastiskt. För han, hon kom precis och tog vår beställning. Det var en så här, jag gick upp och så här, som på café, jag tänkte så här, vi skulle köpa. Och hon bara, it's okay, you can sit down, we come out. Jag var okej, okay, jävlar vilken bra service, skitmysigt. Då kom hon och tog vår beställning och Carlo gnällde lite under tiden. Han är ju, ja, han kan bli sån ibland. Och hon bara, it's okay. Så berättade vi, han är 10 månader. Och hon bara, it's very good that you do this, so he can learn. Och det håller jag helt med om. Hej. Åh. Titta killen. Thank you. Oh, it's okay. Yes, thank you, it's okay. Vad sa hon? Hon varnar för att det kommer vara något högt ljud, så att om han tycker det är jobbigt kan vi gå ut. Ah. Visst är det sjukt? Det är så här jättemånga i flera olika länder nu. Eller bara, inte bara på den här resan. Jag bara märkte generellt när man kommer utanför Sverige. Folk har sina hundar lösa. Mm. Mm. Replays hard to get now. Det är första gången att Carlo sover på sånt här ställe. Första gången någonsin att han kan finna ro på det sättet när vi är på ett café eller sånt här ute. Helt fantastiskt, du är grym kille. Bara för skoj så har vi åkt nu till en zooaffär. De har allt möjligt, det var ju specifikt tänkt liksom för att kolla på grejer till Carlo. Men det är skit ju för de har fiskar och allt möjligt, akvarium. Det är ju någonting jag verkligen vill ha. Alltså akvarium då, men det är, jag har ju inte det för tillfället. Jag har fått för mig att det är svårt att sköta. Jag tror typ det är därför så jag inte köper det. Vänta nu, du måste berätta vad vi ska. Okej, nu tar jag täten här. Nu ska vi gå in på ett museum här i Nederländerna. Jag har satt hemma och kollat på så här grejer som man kan hitta på. Hemma då innan vi åkte. Och detta var ett av de första grejerna jag hittade. Och det ska tydligen vara jättemaxat och häftigt och lärorikt. Once we're in the lock, we will tell you about fish migration and we'll leave the fresh water behind us to enter the salt water. Det här är en upplevelse som är väldigt svår att filma, alltså för att få en fet upplevelse. Men det ska föreställa att vi är under vattnet då. Ja, synd om man, det är så här, folk som jobbar här som guidar en igenom det man ska se på då. Och en av dem, speciellt han som har guidat oss mest, han känner sig jättebesvärad över att han inte riktigt kan förklara. Han är inte så här van att det kommer folk som inte kan Deutsch. Men han gör det så bra han kan. Jag fattar inte riktigt den här delen dock, men det är någonting med en gammal skola. Så nu har vi är inte kvar under vattnet nu. Ni ser det? Ja. Så jävla brutalt är det inte egentligen med dinosaurier. Alltså, att de har existerat. We are not sure of the skin color of T-Rex. Så det här är så här, här kan man ta en färgburk då och måla på den här skärmen. Den färgen som man själv tror att en T-Rex var då. Men kolla där, den är väldigt nära. Jag har en vaxpegeln då. Jag måste packa hem nu, jag bangar det. Helvete, kolla vad de här honna. Nej, upp jag kan flyga nu. Oh. Det är riktigt nice alltså att man, i alla fall på de platserna vi har varit hittills, kan parkera och betala med Easy Park. Jag har alltid trott att det är väldigt tydligt när man kan parkera med Easy Park, alltså att det är en sån här rosa tydlig skylt. Så jag tog för givet att man inte kunde det för att det finns ingen sån skylt här. Men det sa hon inne på kaféet där förut att det heter Easy Park. Jag bara, ah men perfect, I have that on my iPhone, yes. Så det vill jag tipsa er om när ni är ute och reser. Testa att gå in och kika på Easy Park i appen. För det syns ju väldigt tydligt om det finns parkering där eller inte. Så slipper man gå ut till massa automater. Man kanske inte har mynt och... Ja. Nu så ska vi då på ett nästa stopp. Det var också en grej som hon tipsade om där inne på kaféet förut. Det var den här kyrkan som jag faktiskt filmade där. Eller det skulle typ bli en kyrka i alla fall.
Vänta, jag ska läsa på lite här om det igen. Jag läste om det förut idag. Fan vad maxat, jag såg en bilhiss. Bilen körde in i ett garage typ så här, eller en lucka. Och så stängdes porten och det var så här genomskinlig port. Sjukaste. Och sen den åkte ner under marken. Bra, vad du är duktig. Ja, jag håller på att hålla föreläsning här nu, så då ska vi se här. Jaha, nu stör jag lite då. Nej, det är lugnt. Då ska vi se här. Det här huset skulle egentligen ha blivit mycket högre. Det var tanken att det skulle bli 120 meter högt, men det har bara blivit 39 meter. Det var för jättemånga år sedan då, så var det någon Jakob van Aken som byggde det här då. Och han hade problem med bygget redan, alltså under tiden att han höll på med det, att det sjönk. Och det liksom blev därför snett. Och det var lite komiskt nu när vi läste om det. För det såg vi förut. Det var det första vi sa när vi såg det. Bara, fan, det stod ju helt snett. Jaha. Och det var ju då inte tanken när han byggde det. Och de försökte tydligen liksom att rädda det. Genom att försöka bygga det rakare. Men det gick inte så bra. Så de fick avbryta allting med det. Det här kan man gå in i idag. Om man vill. Och gå upp tydligen. Betyder det mycket för dig om vi går in eller inte? Nej. Den kan ju rasa alltså. Det är någon annan, det är en amatör som har byggt det. Den kan inte ens bygga rakt. För er som inte har fattat det då, vi är alltså på väg nu till Amsterdam. Och på väg dit så har vi nu stannat igen då. Vi stannade ju till där förut, såg ni lite drönarklipp och möss där lite grann bara så. Och nu är vi på något Navy Museum, ja, Marine Museum. Det är ju precis här nu, fan vilken bra timing. Precis, och då ser ni där också precis bredvid att det är en ubåt som vi ska alltså då in i. Det är min sambo som har hittat det här. Jag är också intresserad själv, men jag tror han känner till mer om det här än vad jag gör. Men helvete vilket gigantisk skapelse. Det är astort det här tydligen, det här området. Så vi kan inte, det sa de i receptionen, det är onödigt att betala för att gå in nu, för vi kommer inte hinna se ens hälften. Så det var lite surt, men vi kommer ju se det imorgon då istället bara. Jag fattar inte att det var så stort. Mycket att vi inte kunde gå på något museum. Vi går in och myser på något restaurangställe här istället. Och så gick vi in här nu och så såg jag precis när vi, innan vi satt oss bara, det kom in några andra med sin hund. Jag bara, ursäkta, kan någon ta in sin hund här? Och så tittade jag också runt och sitter några andra där borta med sin mops i knät. Så Gabbe har gått precis nu och han bara sprang till bilen och hämtar Carlo. Alla tillfällen där vi får ha med honom, där tar vi med han. Jävlar, det är en cesarsallad. Herregud, vilken mat. Det var riktigt gött där inne, det här käket. Största cesarsalladen, och du fick en hamburgare. Ja, det var alltså tamam. Och sen, ja, gatorna här. Vi tog bara en snabb sväng nu för att kika. Det ser så här jättenice ut och runt och titta. Nu har ju allting börjat stänga, så det är lite sent. Klockan är 18.07. Så ja, då vet vi om det, för vi ska ju ändå stanna kvar här över natten, för det är ju morgon gå på den här, ja, det här museet. Exakt. Jag är lite förkyld idag. Ja, så vi tänkte att det kan vara bra, vi ska bara åka till en camping nu och gotta ner oss. Och så tar vi dagen imorgon igen då, ska vi se. Ja. 8 minuter, så jag var ju nära, för efter en snabb googling så insåg vi det att det är inte okej att frikampa här i Nederländerna. Om inte detta är bra miljöträning, då vet jag inte vad som är. Vi står här nu och ska packa upp vårt läger, och det är hästar precis här bakom. Ser ni? Precis där på andra sidan. Det är skitbra träning. Han har ju träffat hästar som där dock förut, det såg ni i förra vloggen. Så att det är inte så, men det är väldigt bra. Vi kommer ju stå här nu då till imorgon.
Och hästarna kommer ju vara här hela tiden. Det är på det sättet det är bra, för då är de där hela tiden. Det är inget konstigt. Ah, älskar Carlos utveckling och hur han lär sig. Han har skällt nu ett par minuter och så sitter på håll. Han är ju en jävla tönt liksom, för han vågar inte gå fram. Nej, nej, jag sitter här och bjäffar. Så jag markerar att jag är här nu. Då känner han att nu har jag visat det för hästarna, så nu är de rädda för mig. Så nu kan jag sitta här borta och styra över hela fucking campingen. Nu snackar vi. Skojar du eller? Har du tänkt på det länge eller att jag har haft en värmefläkt den här? Jag började tänka på det igår eller idag. Ja, för det finns en, vi har satt på den nu, värmefläkt. Den har varit i bilden här sedan jag har köpte den för länge sedan. Den har varit här länge, jag har inte tänkt på det bara. Det är riktigt nice att använda den nu när vi är i de här lite kallare länderna. Det är inte så jävla varmt här i alla fall just nu. Bara att kunna vara här inne i bilen och slippa sitta och hela tiden frysa. Också när man sover, även om jag inte har frusit, så är det ändå så här, jag ska ju inte ligga med händerna ovanför täcket. Jag ska ju ändå hålla mig under täcket. Det är skönt att slippa den biten. Vi testar och ser hur det går i natt. Ja, för fan vad mysigt att sitta här inne också nu på kvällen och bara... Ja, man kan vara naken liksom utan att frysa ihjäl. Så, god morgon era goingar ifrån ett väldigt kallt Holland. Jag pratade med hon nu under morgonen som äger campingen där vi stod i natt när jag skulle betala för platsen. Hon sa det att det är inte normalt att det är så här kallt den här tiden på året. Men det, jag tycker man har hört det om flera länder nu också liksom hemma. Jag tycker sommaren har varit väldigt seg, så det är inget nytt. Men skit nu det, vi var inne och käkade lite god frukost på samma ställe som vi var på igår faktiskt. För att det var hundvänligt där och bra mat och bra liksom personal, vad säger man? De var väldigt sköna där inne. Så nu är klockan, vad fan är den? 11.37, tiden har verkligen sprungit iväg nu i morgonen. Och vi ska in på det här museet som jag var på, eller skulle in på igår. Det här är krutet. Tänder de på här borta. Det börjar brinna. Är de så jävla stora? Ja, en sån där vapen. Smith & Wesson 38 kalibers. Det var en sån Olof Palme blev skjuten med. Det vi tittar på nu då alltså, det är ju liksom allt möjligt ifrån typ så här, ja, men det är mycket ifrån krigsfartyg. Jag tror det är det som är temat. Krigstema. Det är spännande, men jag känner direkt att det jag är mest intresserad av, det är väl typ att komma in i de här ubåtarna. Men de här vapnen var ju också lite brutala. Jag har alltid tyckt ända sedan att man gick i skolan att det här med krig, alltså jag har aldrig riktigt fattat. Jag förstår mig inte på det. Eller vem fan gör det? Det är inte så, jag vet inte vad jag ska beskriva det. Det känns bara så konstigt. Jag vet inte. Jag fattar inte riktigt. Nu börjar det roliga. Folk har liksom varit här på riktigt när de har krigat. Det är konstigt, alltså jag fattar inte så... Weeks, yes. And never going up. And... No, 7 veckor kunde den här vara nere i vattnet. Och det bodde 27, tror han sa, människor inne i det här båset vi är just nu. Och folk gnäller över att det är trångt i kabin. Skärp er, ja, ni är för krävande. Detta är en torped. Torped är då en typ en stor missil fast undervattensdriven då med propellrar och en sprängladdning då. Det här är då duschen. Depending on the fresh water availability. Every crew member was allowed to take a shower once a week. Shower time was restricted to a few minutes. Här inne. Ja, det finns ju inte i kabin, så det är ju ändå, ja, det är ganska lyxigt skulle jag säga. Är det middagssalen? Det är säkert kaptenen och käkar frukost och mat. Ja, jag kan ställa kalla öl. Jag vill veta allt om den här ubåten. Varenda knapp, varenda spak, varenda ventil, varenda lampa. Jag vill veta allt. Vad hade man den här uttagen till exempel? Ladda rakapparaten eller? Ja. Fan vilka sjuka djur de måste ha sett när de varit nere i vattnet. Ja, skojar du eller? Fan vad coolt. De vet nog mer om havet än vad vi gör, ja. Nu har vi gått igenom hela ubåten. Brutalt. Jag vet inte om det här intresserar er, men jag filmar ju vad det vi gör liksom.
så kan ni spola fram om ni inte gillar det. För vi har fortfarande en del mer att se här på museet. Tjena kompis! Okej. Jag kan då med att trycka in min flickan här på någon. Hej, hej. Okej, ik draai testprogramma weer even. Vad är det du har varit inne i nu? Ett krigsfartyg som har haft en väldigt speciell radar. Väldigt stark radar. Vi kan gå upp och kolla här hur den ser ut. Vädret levererar ju nu helt plötsligt. Herregud. Vi har varit och kikat igenom allting på museet här nu. Det roligaste för min del tyckte jag då, det var det här med ubåten. Det var verkligen det som jag var mest taggad på. Det var också det som jag tyckte var mest spännande. Men jag tycker absolut, om ni har någon form av intresse när det kommer till sånt här, så åk hit om ni har vägarna förbi. Jag rekommenderar det. Jag vet inte om jag ska köra så här som en recensionsgrej för varje grej vi gör. Alltså det kanske blir lite tjatigt, men jag kan ju säga i alla fall om jag rekommenderar det. Det tycker jag absolut. Jag håller på att googla lite på vad nästa stopp ska bli, och vi vet ju om det, att vi gärna vill, eller vi håller på redan nu och förflytta oss mot Amsterdam. Men älskling, hittade någon jävla alpackapark här. Inte så långt bort. Och jag tänker vi åker dit. Ja, lätt. Det är det som är meningen. We go with the flow. Så nu känner vi för det, men alltså, liksom, vi vill gärna åka dit och klappa på alpackorna, då gör vi det. Vi har förflyttat oss till Dekra här nu i någon stad som jag inte ens kan berätta för er vad det heter, för jag vet inte ens själv. Jag kan lägga in en sån här Google Maps grej. Ja, där ser ni vart vi är just nu på ett ungefär, och vi är här för att vi ska fixa ännu en sån här klisterlapp i framrutan. Då för att vi är inte i Tyskland längre, och den vi har köpt sen innan är giltlig i Tyskland. Ja, nej, men nu är det så att i Nederländerna så behöver man tydligen inte något sånt här märke. Du har varit inne och pratat med dem. Ja, exakt, på samma ställe som gjorde i Tyskland då, Dekra. Hon sa det att, var du fått reda på det någonstans här? Jag bara, Google, never trust Google alltså. Ja, nej, det känner jag ju till då. Och det, jag tror att det är så här med de här skrämselteknikerna då, att alltså de skriver så jävla massa och liksom så här, för de vill att man ska använda deras appar och sådana saker. Men nej, det är inte riktigt så. Det är lite skandal, för det är ju det man gör när man inte vet något, då googlar man. Och då förväntar man sig fasken med också att det ska stämma. Ja. Men det var väl helt fantastiska nyheter. Ja, så att det är bara tuta och köra. Vi ska in här nu på Jumbo igen, samma kedja som vi handlade på sist när vi handlade. Och det är jag taggad över, för det var skitnice. Jag älskar den butiken senast då, det var skitnice sist. Så ja. Vi ska handla lite smaskigheter, och angående det här med alpackorna, vi kommer att göra det, men vi måste vänta till imorgon. För de har just det vi vill, det finns olika aktiviteter att göra där med de här alpackorna. Och just det vi vill göra, då har de några gånger i veckan från 12 till 13. Så att det var för sent för det idag liksom. Jag tittade på de här förra gången vi var inne på en Jumbo. Men det var på väg ut, och så var vi liksom på väg och tänkte lite samma. Men jag vill jättegärna köpa en liten växt och ha i bilen. Ska vi göra det eller? Det är ju skitroligt minne. Ja. Jag tror den här tål mycket sol. Det här är så fantastiskt. Att man kan köpa färdighackad rödlök. Finhackad. Det är så himla skönt. Så jag dör för den här butiken. Älskling, kolla, det är korv för hundar. Ja. Vi måste ju testa det till Carlo. Ja, för fan. Färdig bubble tea. Fan, så köper jag inne. Så här, to go. Jag dör. Alltså, Jumbo är fan det bästa som har hänt mig och mitt liv. Då ska vi bara se här så det inte smakar skit. Fan vad fräscht. Det är inte bra för att vara sant. Jag upplever faktiskt, och har sagt det flera gånger nu under resan, att folk är väldigt sköna i trafiken. Och det är sån sak, man vågar nästan inte att säga det, för då kommer vi säkert på klockan nu bara för det. Nu kommer någon jävla idiot köra in i oss här. Men jag upplever hittills att folk är väldigt snälla. Ingen hänger sig på tutan, alltså på samma sätt. Det låter som att jag kör som en fitta, det är inte det det handlar om. Jag kör ju faktiskt bra bil, så precis min älskling här, jag kör bra bil, tack för det. Ja. Jag bara menar det att i vissa situationer ibland, speciellt i ny trafik, så är det så här, fan, jävlar vilken konstig korsning och liksom så här. Folk är så chill. Vi är framme på en camping nu här.
Och han har varit inne och fixat så att nu har vi köpt en plats här och så. Jag var alltså då inne och googlade förut själv, för det var min sambo som har sagt det sen innan att här får man inte frikampa. Och ja, och det var inne och googlade på det själv och det stämmer tydligen. Och det blir typ lite komplicerat om man ska det, för om man ska göra rätt för sig i alla fall så måste man ja, kontakta markägaren och sådana här grejer. Det, nej, alltså palla. Så vi åkte en camping här nu igen. En annan fundering jag har det är att jag tycker att det hade varit askul att designa en app. Göra en egen app med inriktning. Det ska vara liksom som en karta. Som Google Maps eller whatever. Där man kan skriva in olika saker som kan vara bra att veta. Alltid. Och vissa saker bra att veta just nu om olika länder när man är iväg, typ så här, till exempel att det kan vara allt från stora saker till små saker. Typ just nu är det översvämning i Italien i de här områdena, tänk på det, bla bla bla. Nu kanske man är i Holland och det kanske är någon festival, fan vet jag, en viss dag, då kan man skriva in det i den appen. Alltså en app som är där man kan få information när man är iväg och campar som vi är nu om allt möjligt. Det hade varit nice. Kolla, titta här mamma har. Luktar det lite kiss här hela tiden eller är det bara jag som luktar kiss? Jag tänkte att jag skulle gå in och boka då det här med de här alpackorna. För det var faktiskt därför vi stannade här nu. Alltså det är skitmysigt, men det var ju därför vi stannade här nu. Vi skulle egentligen åka till Amsterdam idag. För det här är närheten av det här med alpackorna. Men det är alltså fullbokat i flera veckor framöver. Alla aktiviteter som finns att boka är fullbokade. Det hade jag inte räknat med. Det skulle vi kunna ha kikat på innan, men det hade jag inte räknat med. Så det var ju jävligt B. Jag hade tyckt det var skitkul att göra, men ja. Så är det ju, i alla länder vi kommer igenom så kommer det att vara vissa grejer ibland som vi så här, vad fan, att det hade vi velat göra och man kanske inte ens vet om att man kan göra innan man är hemma och sånt, som att man känner att man missar saker. Men det goa här är ju att jag är 25 då och min älskling är 21. Är du 21? Ja. Så vi har ju mer tid i livet och liksom, även typ Hamburg, det kan jag känna nu i efterhand. Varför stannar vi inte där längre? Det kändes som en fet stad. Men man kan inte tänka så över alla ställen. Vi kommer inte kunna uppleva allt på vår första resa. Fan vad gött. Passa på att tvätta nu när vi ändå är här på en camping där det finns möjlighet för det. Åh, skönt. Det är så vi tänker att vi jobbar nu när vi bor i en sån liten bil och sådär. Nej, man har inte plats att ha med sig särskilt mycket kläder. Men de går ju att tvätta. Och sen med tiden då, så alltså efter en lång tid så kanske man har tröttnat på att gå i samma två t-shirtar och typ så här. Så då har jag tänkt att då kan jag, man kan fortsätta gå i de kläderna om man inte bryr sig, men jag bryr mig ändå lite, så att då är planen att då är det kul att göra som en grej också. Typ åka till ett shoppingcenter, köpa nya outfits och sen skicka hem resten. Eller slänga dem i alla fall. Typ den här t-shirten börjar bli ganska trött. Men skit nu med det. Vänta på mamma när du kollar. Är allt det här gjort i airfryen? Ja. Alltså fy fan, och de här var ju köpt så här färdiga så här i butiken, de såg nu. Och så är det lite, vad heter det? Halloumi. Halloumi, ja, och så är det lite grönsaker, rostad lök och sås. Vegetariskt. Jag tänker att vi avrundar den här dagen med lite, ja men vi ska promenera runt i området och kika lite grann innan solen går ner. Jag tänker vi att det är lite mysigt, vi kanske kan promenera under solnedgången. Vi kan ju såklart också gå sen när solen har gått ner, men just nu så håller ju alla våra kläder på att torka, nästan alla, i alla fall alla kläder som värmer på något sätt. De håller på att torka, så vi kan inte ha på så mycket kläder på promenaden. Skit nu det, vi ska promenera och så ses vi helt enkelt imorgon igen, såklart. Videon är inte klar än. God morgon era goingar, det är en ny dag. Jag sa ju det igår, eller i sista klippet, att så här, videon är inte klar än. Men det är den nu, tänker jag, för jag redigerade igår kväll och då såg jag att den här videon är väldigt lång. Och ni gillar ju långa videos, men man behöver ju inte överdriva. Så jag tänker det är dags att avsluta nu. Vi har precis vaknat, bara statusen för precis nu, just nu är att vi precis har vaknat. Jag har fått ont i halsen. Men solen den skiner och det blir en lysande dag. Jag ska avsluta den här vloggen nu och så påbörja direkt en annan. Så att den kommer upp efter den här dagen.
Tryck på like ifall ni är taggade. Så ses vi helt enkelt i nästa video där äventyret fortsätter.